Temat i den här duellen mellan Bohman och Palme var konfrontation och samförstånd. Socialdemokraterna driver en konfrontationspolitik, sa herr Bohman, och pläderade istället för samförstånd och samlande lösningar. Vi vill gärna ha samförstånd, sa Palme. Vi har försökt få samlande lösningar i riksdagen. Det har gått bra, men herr Bohman har ställt sig ensam. Men duellen handlade också om EEC, och Palme gick till attack mot Bohman och Moderata samlingspartiet. Och jag är mig fullständigt obegripligt att herr Bohman har en chans till. För då kan vi verkligen säga att vi enar nationen. Herr Bohman har en chans till här ikväll. Är med hänsyn till dessa enkla grundläggande fakta, måste han också inte säga klart och rent ut att ett svenskt medlemskap i EEC är inte möjligt med hänsyn till den svenska neutralitetspolitiken? Han har talat så mycket om samförstånd och konfrontation. Jag har arbetat här nu i en vecka och lyckats samla den svenska politiska opinionen kring denna ståndpunkt. Herr Bohman har en chans att visa lite samförståndsvilja och ställa upp med oss andra i värnet om den svenska neutralitetspolitiken. Ta den chansen, herr Bohman, ikväll. Nej, herr Palme, jag tänker inte ta den chansen och solidarisera mig med er efter det sätt på vilket ni har fört förhandlingarna nere i Bryssel. Om man far runt till Europas huvudstäder och utnyttjar alla de språkkunskaper som man har förvärvat av sina guvernanter hemma på Östermalm för att övertyga Europa om att Sverige vill vara med och förhandla. Om man far runt och talar om detta för folk, att Sverige vill realförhandla om även om medlemskap, och sen plötsligt byter skjorta, då måste det leda till missförstånd och förvecklingar och inte skänker det större förtroende åt svensk politik. Vi vet idag inte vilka undantag vi kunde ha fått om vi hade börjat förhandlingar om detta. Vi har icke haft några förhandlingar. Därför har jag ingen anledning att solidarisera mig med Olof Palme på den punkten. Det skorrar lite illa också när herr Bohman slutar med en stor appell om samförstånd och samlande lösningar. När han själv under de senaste veckorna i en rad frågor just har ställt sig ensam i den svenska riksdagen. Alltså så lite menade Bohman med de vackra orden.